Yes, jag ska prata lite om sång. Och när man sjunger, för det första vill jag bara säga att sång är någonting som man kan öva upp. Det är inte så att man antingen föds och är grym på att sjunga och sen aldrig kan bli det. Alltså att man antingen är bra på det eller inte, utan man kan öva upp det. Det är verkligen en sån viktig grej att fatta. Att det här är liksom, hur mycket ni övar, hur mycket ni gör någonting, så blir man bättre på det. Och när man ska börja sjunga, det är jätteskönt att känna att man är lite uppvärmd i halsen. Det är viktigt att man känner sig avslappnad i kroppen, för att alltså, rösten, stämbanden, de är ju fysiska och sitter i våran kropp. Därför måste vi ha med den. Så för det första kan det vara ganska skönt att hoppa runt lite. Kanske sträcka på sig. Oftast när man har rört på sig för att du pulsar lite, så är det lite mer blodflöde och rösten funkar lite bättre. Men att sträcka på sig är skitbra. Att liksom hjälpa är skönt och bra. Öppnar upp. Suckar lite. Känner jag avslappnade. Och ni gärna gör lite så här mitt ansikte. Masserar era ansikten lite och era käkar. Bra här. Ser man inte konstigt ut. Man stretchar lite här och lite här. Sådär. Bra. Sen när ni har gjort det, jag känner så här, men nu har jag... som är avslappnad och lite varm i kroppen och sådär. Då har ni mycket bättre förutsättningar för att er röst ska funka än att stå helt stela såhär. Okej? Man brukar börja med att värma upp. Speciellt om man är lite ovan sångare. Och då kan man, eller man gör faktiskt det, alla gör det nästan. Det beror på, det är inte bara om man är ovan. Då så är det bra att använda sig av M, N och NG. Alltså att man bara glissar, som det heter, när man åker runt på en ton utan att ha ett bestämt mål. Gör det lite så för sig själv. Man kan testa på N-ljudet. Jag brukar ha med mina händer för jag tycker att det hjälper mig. Och man kan även göra på NG, alltså ng, som är ng, ingen. Så kan man testa göra ngang, ngong, ning, ngäng. Testa lite olika sådana avslut. När man har gjort det ett litet tag och känner så här, nu har jag, nu känns det lite bättre. Kan man göra lite, sjunga lite. Mom tycker jag är en bra grej. Så man kan sjunga till exempel mom, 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 mom. Igen. Mom, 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 mom. Så testar man det i några olika tonarter. Det betyder att man går upp, höjer så att det blir lite ljusare hela tiden. Mom, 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 mom.
kurvan uppåt eller neråt. Och vissa av er kanske inte alls kan börja här där jag började. Det spelar ingen roll, ni får börja precis där ni vill. Ni kanske vill börja här. Mycket lägre. Här. Eller kanske ni vill börja här. Ni får börja vad ni vill, bara ni känner att det känns bekvämt. Så det här är lite tips på just uppsjungning, hur man kan värma upp rösten.